Välkomna till säsongspremiären av EFN Marknad. Idag ska vi bland annat prata lite tech. Vi ska djupdyka i intressanta bolag inför 2022 såsom Storytel, Millicom och Ratos. Och det gör vi med Stefan Wård som är analyschef på Pareto. Välkommen. Tackar, tackar. Nytt år nu, ny kula, säsongspremiär dessutom. Vad tänker du lite om året som kommer här, börsåret då framför allt och inte bara fotbolls- och Hammarby-året? Nej, precis. Båda är spännande. Ja. Börsåret förmodligen lite mer utmanande än 2021 skulle jag tippa på, och vi har haft en lite tuff start. Å andra sidan, vi har fått mycket kommunicerat på kort tid från Fed, så att de har fått ut sitt budskap klart och tydligt och marknaden har hunnit smälta det delvis i varje fall, så att det är inte säkert att vi behöver ha så där jättemycket motstånd i närtiden. Vi får se helt enkelt. Det beror mycket på hur rapportsäsongen utvecklas och så också. Mm. Det känns som att något som har kommit ner mycket sista kvartalet eller halvåret är sånt som gick bra från pandemibotten och 12-18 månader framåt. Mm. Så som dataspel, tech till exempel. Och jag tänker bland annat på Storytel som har kommit ner en bit sen senaste halvåret. Är det lite allmänt att man har sålt av det som har gått väldigt bra för att köpa annat, eller något annat som du tänker? Ja, så kan man absolut beskriva det. Ja. Och så kan man ta i beaktning liksom det här att vi är på väg in i en miljö där räntorna går upp och att det drabbar tillväxtbolag på ett annat sätt och när man diskonterar deras framtida vinster och så vidare. Så de får det lite motigare. Det blir tuffare att ha, vad ska man säga, lofty värderingar i en sån miljö. Men tech måste man också dissekera lite som sektor. Den är speciell om man tittar på det i mer detalj. Det är så stor del av marknaden idag i USA där du har de här ledande techbolagen, och tänker på Microsoft, Apple, Amazon, Google, Alphabet och Meta då, Facebook bland annat. Sen kan man även räkna in Tesla i det spacet om man vill. Nvidia är där också och så vidare. Och där har man ju en del, eller majoriteten av de här riktigt stora bolagen genererar grymma kassaflöden, starka vinster och så vidare, och har hållit upp väl om du ser till hela 2021. Sen har de haft en lite motig start då i 2022, men de bar ju marknaden till stor del under förra året. Och sen så har den här delen av pandemivinnare, men annars även kanske tidigare då snabbväxande bolag men utan vinster och så vidare. Den typen av värderingar kraschade egentligen från någonstans april-maj, om jag minns rätt. Man kan använda den här ARK-fonden lite som proxy för det. Den peakar väl i februari eller mars där någonstans, och sen har den tappat 60-70%. Och den äger mycket av den här typen av bolag då. Så att du har haft stabilitet, bra vinsttillväxt i den ledande delen. Det håller upp marknaden. Sen har du haft den andra delen av tech där earnings är tunnare. Där har man ju sett lite av ett blodbad skulle jag säga under förra året. Så mycket av korrigeringen i tech har redan ägt rum skulle jag säga. Mm. Man kan nästan dela upp det lite på mogen storbolagstech. Klarade sig lite bättre med mer tillväxt förhoppningstech. Mer blodbad. Ja, så måste man dela upp det. Och det är även spännande att se inför 2022. För att skulle det vara så att de här stora bolagen börjar gå dåligt av någon anledning. Det ser absolut inte ut så i utsikterna tycker jag. Men säg att man tycker att P35 på Microsoft. Jag har inga problem med den värderingen. Jag tycker att de fyller den alldeles utmärkt. Men skulle det vara så att marknaden visar sig vara tycker att det är för högt och så vidare, så vi ser en liksom pullback i de här stora techbolagen, då kommer ju marknaden inte kunna hålla upp särskilt väl. Utan det som gäller för 2022 tror jag är att de måste vara hyfsat stabila, de här stora techbolagen. Sen kanske vi ser leadership i andra sektorer, eller det är sannolikt. Liksom i en sån här miljö där räntorna kommer upp, då kommer vi se financial, cyclicals, den typen av bolag gå bättre. Men leading tech får inte klappa ihop, liksom, för då får vi en jobbigare börs. Då. Mm. Så det är väl ett tema som jag tror kommer, eller det är ett tema som jag tror starkt på för 2022. Då. Det är också intressant. Vi har ju sett att USA har performat. Sverige som marknad är lite speciellt. Vi har
ganska god korrelation mot USA. Men om man ser Europa som del av den större globala aktiemarknaden, så har ju den underperformat USA under många år historiskt. Och med den här setupen så skulle man kunna argumentera för att men det är kanske dags för att Europa ska visa lite relativ outperformance mot USA. Det är mycket financials och mycket cyclicals i verkstad och den typen av bolag i Europa. Och USA är ju S&P 40% tech. Så att det är liksom tech-tillväxt som dominerar den marknaden. Ja, men och då borde ju ett stigande ränteklimat hjälpa Europa att göra comeback mot USA. Ja, det är en intressant tes. Mm. De flesta goda ting i tre, och jag tänkte vi skulle prata om tre stycken bolag som du gillar. Och vi börjar med Storytel, som lite motigt i fjol. Kanske dags för comeback nu då. Ja, fjolåret det är bara en jättestor besvikelse faktiskt. Man kom in i 2021 med ett riktigt aggressivt guidance i subscribertillväxt. Och så har man inte lyckats nå det då, och på grund av olika orsaker. Det har varit en del, mycket av den här tillväxten ska komma utanför Norden i nya internationella marknader. Och en del marknader har hackat. LATAM till exempel har varit flat i över 12 månader, så ingen hjälp därifrån. Indien hade man problem med en del väldigt marknadsspecifika issues i den delen. Sen har du andra marknader som har gått bra, Polen, Ryssland. Turkiet visar bra tillväxt, men som helhet så har det inte räckt för att hålla upp det här guidance, och så lyckades inte bolaget kommunicera det här på ett optimalt sätt, kan man säga, som man fick ett par vinstvarningar under hösten, och det här har ju påverkat aktien väldigt negativt. Med det sagt, så om man tar in någonstans 380 000 kunder under förra året. Det är upp från 360, om jag minns rätt, året innan. Så det är liksom inget kollapsat år. Det är bara att man inte nådde sitt eget guidance då. Men med det sagt, så man kommer ha då förhållandevis bättre jämförelsetal att växa ifrån 2022 mot 2021. Och ovanpå det så kommer ju det här förvärvet man har gjort av Audiobooks. .com i USA. Så det öppnar dels USA-marknaden, som kan vara riktigt intressant för ett bolag som Storytel. Men det adderar också bara rent matematiskt någonstans mellan 10-15% tillväxt för bolaget under 2022. Så tror man att de kan upprepa liksom förra årets kundintag ungefär någonstans, kunna växa organiskt 20%, och så lägger du på 15% för 35% tillväxt ungefär, vilket är övre delen av deras guidade range fram till 2023. Och kan man leverera det under nästa år, så tror jag att det kommer vara väldigt bra för aktien. Och ovanpå det så kommer vi se marginalförbättringar. Dels så förbättras marginalen i den internationella delen. Norden är överraskande starkt, riktigt bra utveckling där. Både i tillväxt, liksom 15% tillväxt i Norden är bra för att vara marknadsledande, ha ungefär 50% av Nordenmarknaden. Men även då en riktigt bra lönsamhet. Så att den utvecklingen kommer förbättra marginalen, och sen så är Audiobooks är redan ordentligt lönsamma på EBITDA-nivå. Så den profilen då, du är nästan dubbelt så stark total tillväxt och förbättrade marginaler, och så har du riktigt pressade multiplar på det. För mig ser det ordentligt intressant ut. Jag gillar att se saker från den ljusa sidan. Jag inser nu när du pratar att har man haft ett dåligt år kan man alltid se det positivt, för man lättare kompis att slå nästa. Ja, men lite så är det ju. Liksom. Och man startar ju om. Liksom. Vi har ett besvikelseår. Liksom. Nu är det ett nytt år, nya tag. Ja. Och hur ser det ut då? Om man försöker göra clean slate och titta på vad är förutsättningarna? Hur ser värderingen ut? Vad tror vi att deras underliggande marknad, kommer den växa? Och är den liksom under utveckling? Är deras position bra? Vad har de gjort för strategiska beslut som förvärv? Eller även en del intressanta rekryteringar som indikerar att de satsar lite mer på sin plattform och produkterbjudande. Då. Som jag tror är lovande. Men det där kommer de behöva kommunicera, och vi behöver kunna se det. Jag tror inte det räcker med att vi snackar om det, så att säga. Utan det är någonting som bolag kommer behöva övertyga marknaden om. För det finns ju lite
ska man säga, besvikelse discount i aktien i tillfället. Men vad jag tror sker har skett under Q4 är att man har kört mycket kampanjer och intensifierat. Jag tycker man ser det i sales and marketing spenden, och de där kampanjerna kommer ofta med en lag innan. Först är det gratis kunder och sen så vill man då att de konverterar, och det här skulle kunna betyda att man får en bra konvertering redan i Q1. Och det guidance kommer i samband med deras Q4 då. Och utöver en intressant Q4-rapport som då med guidance för Q1, men även för helåret 2022 kommer ju vara helt avgörande, så tror jag att vi kommer få en kapitalmarknadsdag där man kommer uppdatera sina strategiska mål då, och kanske gå ifrån det här målet om att man ska in i så där vansinnigt många marknader som man tidigare haft exempelvis. Och det skulle också kunna vara någonting som tar bort lite risk i aktien. Mm. Kul. Vi lämnar det och så följer vi upp om ett år. Mm, det är bra. Och så går vi vidare till Millicom, som blev efter allt som hände med Kinnevik tappade rejält. Mm. Och jag såg många bloggare, poddare säga att den här borde ju gå och plocka upp på det här, och sen så började den återhämta sig lite, men nu har den gått ner igen. Mm. Precis. Den är Det är en svår aktie att följa, måste jag säga. Det är väldigt kul och många delar att analysera, men det är lite stökigt med data i vissa av de här latinamerikanska marknaderna och så vidare. Men med det sagt, när man lär sig de olika tillgångarna som de har, så är de överlag väldigt bra kvalitet. Och nu här i, jag tror det var i slutet av november, som man annonserade att man kommer förvärva resterande 50% i Guatemala. Och det är liksom, det är bland den bästa nyheten som skulle kunna komma, tycker jag. Så att jag blev väldigt nöjd och glad över den nyheten. Guatemala är en fantastisk tillgång. EBITDA-marginalen är en bit över 50%. Man är marknadsledare i en tvåspelarmarknad. Som har landet som helhet har bra BNP-tillväxt, en ung population där medelklassen växer från absolut från låga nivåer. Det finns delar av befolkningen som det är hemsk fattigdom och sådär. Men du har också en expanderande medelklass som kommunicerar mer på den här typen av tjänster. Så att kunna konsolidera in den tillgången med det där, den profilen, över 50% EBITDA-marginal. Tidigare har man ju inte konsoliderat det, utan det har kommit in som en associate. Liksom. Och bara för att förklara för tittarna, 50%, över 50% EBITDA-marginal, hur ofta ser man det i den här nischen? Nej, det är väldigt sällsynt. Det är väldigt sällsynt. Så att det är ju, Millicom har ju väldigt bra EBITDA-marginaler generellt för att vara en operatör. Men det här är ju över 10 procentenheter högre än vad Millicoms eget snitt är. Så kan du konsolidera in, och det är liksom, ja, det är den största tillgången, och den kommer in som helhet i räkenskaperna, så kommer det förbättra profilen på Millicom. Alltså det kommer se radikalt mycket bättre EBITDA, EBIT, vinst per aktie, nettovinst. Liksom alla de här bitarna kommer ju förbättras, så det kommer hjälpa med profilen för ja, det har varit lite svår visibilitet kan man säga i bolaget tidigare, och det här, en del av det försvinner med det här. Så det tycker jag är positivt. Sen så finansieras ju förvärvet med en del lån, och så ska det komma en ny emission. Och det är den här nya emissionen jag tror som lägger lite våt filt på aktien. Man vet inte riktigt villkoren, det finns inga storägare direkt så där, eller några är det ju som har kommunicerat att man stödjer det, men det är fortfarande risk för ett visst överhäng, och det pressar aktien. Men det kommer vara en ypperlig nivå att ta upp det på. Och då har vi liksom Storytel i tillväxtcase och allt vad det innebär. Det här är tillväxt. De växer bra organiskt i lokala valutor. Men det är ju ändå en defensiv sektor som har underpresterat under senaste, liksom, pratar vi plus 5 åren, så har ju operatörerna gått riktigt surt. Och Millicom har varit en svag aktie, men det har egentligen alla LATAM mobiloperatörer varit, så att mot sektorn har de inte underpresterat särskilt noterbart, utan det har varit en svag del av marknaden. Och det kan man ju hoppas att det kan ändras då lite, de förutsättningarna under 2022. Jag tycker det här att Guatemala kommer in, konsolideras in helt under 2022. Det kommer vara väldigt intressant att följa om man får bättre förståelse för den tillgången. Vi anser att bara Guatemala är värt liksom $30 per aktie. Så att det är mer än vad Millicom prisas till totalt idag. Mm. Oj. Ja. Vi rör oss vidare till Ratos.
Och där kan vi ändå prata ett bolag som gick bra i fjol. Det är lite av ett comeback kid, för de hade haft många svåra år. Mm. Och sen så på någonstans runt 20 spänn så började man vandringen tillbaka, känns det som. Mm. Ja, absolut. Det är ett underskattat bolag, tycker jag, som ändrar profil. Man går från att vara investmentbolag till att bli en så kallad business group. Liksom, kommer rapportera på ett annorlunda sätt och man kommer inte prata om rabatt på samma sätt. Utan jag tycker mer att det har lite av den här compounder-profilen där man växer med, genom förvärv. Man vill vara lite Indutrade-liknande. Ja, åt det hållet. Ja. Och i det perspektivet så är det ju väldigt konservativt värderat. Även om det har skett en del i aktien så är det mycket kvar, anser vi. Och en annan sak som jag vill lyfta fram i Ratos är ju, det är ledningen som är bakom den här förändringen. Och där finns det finns hur mycket som helst som man kan prata om som de har gjort och som är riktigt bra kvalitet. Men Jonas Wiström har ju, han var ju vd för ÅF under det plus 15 år. Där han gjorde en fantastisk resa med det bolaget. Och han visar liksom samma typ av kvalitet i Ratos. Så att, det är lite av ett bett på honom och hans managementteam, Jonas Ågrup och några andra. Men sen är de individuella bolagen i portföljen är också väldigt intressanta. Och, ja. Mm. Ja, för jag vet att vad gäller till exempel Plantagen då, som har gått väldigt bra, så har jag ändå läst mig till att vissa är oroliga att det har gått så pass bra för att de har varit pandemivinnare och att man kanske därför inte riktigt vågar hoppas att det här ska hålla i sig. Vad tänker du om det? Ja, nej, men pandemivinnare på det sättet att tillväxten drog iväg så där, det är det. Och man kan inte förvänta sig en så stark tillväxt framöver. Men jag tror inte man ska inte räkna med att det går tillbaka till någon så här pre-pandeminivåer. Utan det här är ett bolag som har gjort många strukturella förbättringar under de senaste åren. Nina Jönsson, vd för det. Hon har fenomenalt track record, var på HL Display innan. Och ja, väldigt duktig helt enkelt. Så hon har förbättrat effektiviteten, sortimentet, utbudet, hur hela bolaget fungerar. Så att man har nått en högre lönsamhetsnivå, det tror jag, det är bestående. Sen vilken typ av tillväxt vi får se, det beror på. Jag tror en del av liksom att pandemin driver på intresset för den här typen av produkter. Det kommer svalna, eller i alla fall tiden för att man spenderar i trädgården och så vidare. Den kan komma ner. Men har man väl byggt upp det intresset så tror jag inte det går tillbaka till noll. Utan det kommer ju vara fler som är intresserade av deras offering. Så jag tror att det är bra. Men det skulle vara bra att bygga andra tillgångar i portföljen. Att de blir lite större delar av rörelsevinsten skulle vara bra för Ratos. Och det är på väg. Och det kommer ske. De har en superstark balansräkning och de är på en förvärvsresa. Så vi kommer se nya intressanta förvärv även under 2022. Då. Och där behöver man ju liksom, får man ju titta på vad finns det för track record av det här. Både hos Ratos men kanske framförallt hos Jonas. Då. Mm. Så att det är en aktie som vi tror på. Vill man ha lite riskspridning kan ju alla tre liksom ha de har attraktiva attribut alla tre. Men och lite olika profiler. Precis. Precis. Mm. Kul. Vi har fått en tittarfråga också på Ratos från Bankomaten. Han undrar vad du tänker om riskerna. Jag tycker det är alltid risker underliggande i de olika bolagen. Det finns ju bolag som har underpresterat även 2021 i portföljen och det kan ske. Så där är affärsrisk i de underliggande tillgångarna. Men det är ingen balansräkningsrisk att tala om. Jag tycker inte värderingen är särskilt utsatt. Så jag ser inte att det är någon sån här betydande liksom, nedsiderisk för att aktien har gått starkt. Utan det här är ett bättre bolag som ska värderas på en annan nivå än vad det har gjort historiskt. Då. Så skulle jag svara på det. Mm. Innan vi rundar av så tycker jag också att vi ska prata om Kinnevik. För du har ju varit här tidigare och pratat Kinnevik, även VNV. Och där tänker jag att vi ska landa i Babylon. Mm. Babylon. Noterades ju i slutet av förra året. Det är ett grymt intressant bolag med en stark position inom vad ska man säga, value-based care-segmentet av vården i USA. Och där de visar, jag tycker man det sättet så att det är svårt att få kunskap om det här eller det är svårt att få visibilitet i tillväxt och i vad kommer det vara för underliggande marginaler i det här. Så man får lita på en del av vad bolaget säger. Men framförallt kanske titta på vad kunderna, nya kunder, hur de beter sig. Liksom växer de här kontrakten? Lyckas de ta in fler kontrakt? Är kunderna nöjda? Och där är det ju liksom enhälligt positiva indikationer. Och de har ju en brutal tillväxt på gång.
där man redan i utgången av 2021 låg på 60 miljoner dollar i omsättning per månad. Så det gör ju att de ska komma upp en bra bit över 700 miljoner dollar i omsättning för 2022, redan kontrakterad omsättning. Och guidningen låg då, sen noteringen låg på 710. Så där kommer vi ju sannolikt att se en uppjustering av omsättningsmålet. Och sen om man ser på slutmarknaden så är den enorm. Det här, den här gruppen av bolag, man kan kalla det för healthcare IT, det är en del av lösningen på den här vårdproblematiken som finns i USA, där de spenderar liksom närmare 18-19% av BNP på healthcare-relaterade kostnader. Och det går inte att fortsätta så. Liksom det har eskalerat i en alldeles för snabb takt. Och då bör man hitta effektiviseringar, och det här är en del av det. Och där ser vi liksom att marknaden för den typen av bolag är väldigt stor, och Babylon har en bra position. Så det kommer vara ett väsentligt mycket större bolag inom en snar framtid. Och det tror vi, jag tror ju i grova drag, om jag bara ska ha en uppfattning om det, så är det den värd mer än dubbelt så mycket som den handlas till idag. Effekten av vad som händer när en lista som en SPAC, vi har ju inte sett så där jättemycket SPAC-listningar tidigare då, men det är, i den här aktien är ju likviditeten hemsk. Och så kommer det ju vara att ta. Man kommer börja få lite locka perioder och få en ökad likviditet i aktien, så kan man få en bättre, mer rättvisande värdering av det. Och det kommer ske, men det är lite tråkigt att det tar så lång tid. Det handlas för lite i den, helt enkelt. Handlas för lite i den. Och det är svårt att trumma upp ett intresse. Det behöver komma någon form av retail-intresse då, som kan ta små positioner och på det sättet få upp. Och det, om man tittar på hela sektorn, så har det varit en av de svagare sektorerna inom tech. Man kan se på andra bolag som Teladoc eller Oak Street Health. Och det finns ett antal sådana amerikanska bolag som samtliga har gått svagt under förra året. Så det är svårt att performa i en sån miljö. Men Babylon är en riktig besvikelse hittills då. Jag tror att det där kommer att ändra sig, och att det här kommer att visa sig vara väldigt gynnsamma nivåer att komma in i. Men då behöver man ju ha en lång horisont, skulle jag säga. Så att man kan sitta på den ett år i varje fall, och inte vara tvungen att sälja under den tiden, utan låta den här dels då free floaten komma upp, och att de rapporterar och visar att modellen fungerar och så. Det känns generellt när man letar bolag som har hög tillväxt och kanske inte är supermogna än, att man behöver ha lite lägre eller längre horisont. För det kan vara lite slagigare, något år högre tillväxt, något år sämre, kontra om man tar ett moget OMXS30-bolag. Ja, visst, så är det. Ja. Jag blir ofta på de här mindre tillväxtbolagen. Jag tycker man behöver liksom börja nästan någonstans här. Vad är det de adresserar? Hur stor är den marknaden? Vad är deras position? Om vi tar liksom, när vi tittar på Storytel, så ljudboksmarknaden globalt. Vad är det? Så får man försöka definiera hur stor är den. Är det här någonting som verkar... I Sverige har vi ändå kommit upp i en penetration på 10%. Liksom. I resten av världen ligger den under 1%. Så då kan man ju tänka sig att marknaden kan bli radikalt mycket större. Och har man en bra position i det, så är det gynnsamt för att kunna växa. Då har man de förutsättningarna. Sen gäller det att bolag kan exekvera och att bra erbjudande sköts på rätt sätt. Och så där. Men man får liksom, man måste ha den där förståelsen i små bolag där det är hög osäkerhet och kort historik. Och sen behöver man göra den typen av läxa för att kunna veta vad det är man har investerat för, så att säga. Och då kan man ju sitta i perioder när det kan anses vara ganska missförstått. Men har man själv den säkerheten i att nej, men jag tror att de här kommer vara 10 gånger större om 5 år, ja, men då får man ju sitta kvar eller öka upp under sådana perioder. Mm. Tack så mycket för att du kom hit, Stefan Wård. Tack. Det var vad vi hade att bjuda på i dagens säsongspremiär. Men vi är tillbaka med ett nytt avsnitt på onsdag igen. Följ oss gärna i sociala medier. Där heter vi EFN TV. Och tryck gärna prenumerera om du har tittat via YouTube. Ha det så fint. Hej då.